OS-banan i Tokyo. Här har ni den. Kazumigizaki Country Club, Saitama, Tokyo. East Course. Den här veckan går Henrik Norlander och Alex Norén in i herrarnas tävling. Och nästa vecka går Madeleine Sagström och Anna Nordqvist in i damernas tävling. På här sidan har världsettan John Rahm testat positivt för covid-19. Andra gången sa blodtur, måste man säga. Vi har byggt 1929. Östra banan är OS-banan. Senast omdesignad av Tom Fazio 2016. Kazumigizaki har stått värd för flera Japanese Open, både på herr- och på damsidan. Och 2010 vann årets mastersvinnare Hideki Matsuyama asiatiska mästerskapen på banan.